Ok. Race-torsdag. Sprint så på schemat här. Jag har faktiskt bara ett lopp kvar nu. Med sista heatet, finalen. Kört en prolog, ett heat, en prolog igen. Och så två heat efter det, upp med sista. Det ska erkännas, det går faktiskt bara sämre och sämre. Jag var så här nära för att ställa in. Men valde att fortsätta. Efter övertalning av Andreas Wikens faktiskt. Gör det ganska bra för dagen. Det är kul att se. Hur går det, Andreas? Jo, det går bra, det går bra. Ja, jag tycker du imponerar idag. Det var första gången bättre i prologerna än vad jag är i. Det är kul också att du säger prologerna när du kör sprintträning. Flera prologer, massa prologer. Ja. Det är bra, ja. Men nu måste vi byta även till det här. Har de gått sönder? Mm. Nej, inte den. Ja. Men den här med... Oj då, det där är stabilt och bra. Man vågar åka ett till. Du har ju blåst ur velodromen en gång för massa år sedan. Ja, exakt. Det är mäktigt. Ja, den var väldigt lös i grinningarna. Hej, kan jag på tischen? Ja, de är inte jättebra faktiskt. Tack! Fast mer än att det finns en skärm. Go! Va? Nej, jag måste under själv. Jävla göteborgare. Tyst, Mattis. Va? Får du här? Hej, kan på tischen? Sätt! Imorgon, klockan är snart 8:30, så möter upp Konrad och eventuellt en till person för att staka runt Brunflöviken. Och det kan nog bli den sista Brunflöviken för i år och kanske också i mitt fall för mitt liv. I och med att jag har sagt att jag ska sluta den här säsongen. Efter den här säsongen så sägs. Men ja. Sen är det ju så här att det finns ju en god chans slash risk att jag kommer att ge mig ut på den turen flera gånger efter att jag slutar vara aktiv. Men tanken är ändå lite svindlande att säga att det är livets sista Brunflovik faktiskt. Eller blir i alla fall efter dagens sprint. Gick sådär, det är sammantaget allting, även om det blev bättre sen sista biten. Alltså sista heaten. Jag brukar normalt sett bli bättre under heaten, men igår blev det sämre och det var lite oväntat. Så jag var ju nära på att hoppa där, men tog mig igenom i alla fall. Och det är Andreas Wikers fel. Men, så kan det vara. Nu ska vi ut på de här attraktionerna i alla fall. Startar lite grann.
så minst sagt lortigt idag. Efter 4 timmar startning. Och lite plus då på rullskidbanan på slutet. Det är faktiskt länge vad jag trodde. Jag trodde att det skulle räcka med 3 timmar idag, men jag var pigg så då fick det bli 4. Lite som förra veckan när jag brände upp till mer än 4,5. Men får man ta det på uppsås helt enkelt. Du lovar en sån dag. Det är gött när det funkar faktiskt klart bättre än igår. Lite halvoväntat. Men det är bara tack för att jag är emot. Ska jag ringa spola av de här grejerna. Det var oerhört lortigt på banan. Alltså bilvägen. Mysig morgon. På stadion. Klockan är 47 kanske. Tjejn pulser. Jag får banne vänta lite med det för just nu känns det som att jag inte riktigt ser vad jag sitter slavarna. Så mörkt är det och det är ännu som är sjukt. Det är att Niklas Lundmark har antagligen varit ute i en timme. Om han nu tränar då. Han kan ta sovmorgon också, det gör han ibland. Med andra ord att han är på jobbet i tid. Men tränaren, då är han ute. När resten av världen sover. Jag kom ut 28 idag. Det är okej, men det är mörkt, det är det. Blåser gör det också. Men. Nu bara gillar läget så försöker få till några impulser. Innan jag ska knega lite grann. Pulsen är färdiga. Det blir 15 stycken. Och det känns faktiskt rätt bra. Explosiv. Bra träff och timing i rent tekniskt då. Så jag är faktiskt riktigt nöjd med det här. Nu ska ta mig hem. Äta en liten bit och sen dra till Landvis. Så tror jag det kommer bli alldeles kanon. Men ja. Det är lite märkligt alltså hur vinden kan vända så. Ja, nu ligger den på här också i och för sig, men blåser mer från sidan nu. Förut hade jag medvind, kraftig medvind ut i stadion och rejäl motvind in på stadion. Så det var bra träning för det. Och min pulsen jag körde var i alla fall jag körde ett varv på 4 impulser. 2 gånger plus lite övriga då, före och efter. Men det var en medvindstock ut i stadion. En ren springdiagonal i Granitsbacken, en teknik, alltså en växlingsimpuls med att börja med diagonal och gå över till stakning och sen motvind in på upploppet då. Syftet med att köra de här impulserna är såklart explosivitet, men också träna på att sätta timing, träff, tryck i lite högre rörelsehastighet och inte minst växla teknik. Så det var kanon. Jag är riktigt nöjd faktiskt. Och nu ska jag hem och duscha lite då. Det är fint. Framförallt undvika vinden tror jag. Jag gillar inte vind. Så, tisdag morgon. Och jag är på väg upp till stadion för att köra intervall med Arnold Willman. Jag har frysit på lite under natten här nu faktiskt. Välkommet, mycket välkommet är det. Men det gjorde också att jag fick ändra från mina planerade skateintervaller till att bli klassiska istället. Jag skulle kunna vara den här tiden på det. Man får laga lite efter läge. Och nu blir det så här. Hur klassiskt kan jag i alla fall staka om det skulle krisa.
Men skate blir jag ganska låst, så det är bättre att göra så här. Klockan är i alla fall 10:08. Fast vi åker upp honom 8 på stadion. Jag tänkte i och med det stänga ner den här vloggen. Så ja, vi gör så, vi tar igen. Tar upp det här passet i nästa veckas vlogg helt enkelt. Det blir lite stappigt den här veckan. Tränat mest och jobbat lite grann. Avslutat Landbys säsongen nu också. Vilket jag tycker är väldigt skönt faktiskt. Inte det att jag inte trivs på Landbys, men det är så strategin jag vill jobba med. Och nu är det dags. Kolla på den här utsikten. Jag vet inte hur bra det syns, men det är en fin dimma över sjön där. Nog tjatat. Tack för den här veckan. Hörs nästa vecka igen. Och så kom ihåg att prenumerera. Gilla videon. Dela och kommentera. Kan vi integrera på det sättet. Tack för mig. Ha det.